ålgräs och sjögräs är typ korall och mangroves okända lillebror. Där är det liksom en jättekänd, korallrev är viktigt men inte att sjögräset var lika viktigt. Och det är det på många olika sätt. Fyller liknande funktioner, skyddar mot erosion, biodiversitet och så vidare. Ålgräsängarna är barnkammare till ål, torsk och en mängd andra arter. I en ålgräsäng kan den biologiska mångfalden vara 10 gånger större än i vattnet runt om. Och som om det inte vore nog så gör ålgräset vattnet klarare eftersom det binder koldioxid och kväve. Det svenska sjögräset hjälper oss alltså att minska övergödningen och den globala uppvärmningen. Så att i de här ängarna som man kan hitta här runt omkring så ligger det säkert avlagringar för kanske 100, kanske 1000 år. Men om man blir av med ålgräsängen då exponeras det här för vågorna igen och då kan det erodera upp kanske 20-30, kanske en halv meter av sedimentet och med enorma mängder kol och kväve som då blir tillgängligt igen. Och tyvärr har det redan hänt. Idag har vi väldigt lite ålgräs kvar i Sverige. På vissa platser, som här i Bohuslän, har det minskat med över 90%. Och här fanns en gång i tiden de allra största ålgräsängarna. Övergödning, bryggor och båtar är några av anledningarna till att ängarna har försvunnit. Men även det intensiva torskfisket har spelat roll. Nu har vi väldigt mycket småfisk och krabbor och räkor för vi har ingen torsk i de här kustområdena. Och då är de så många så de äter upp de här små mälkräftorna som är trädgårdsmästarna i ålgräsängarna och längs hela kusten. Så att vi får något som kallas för en trofisk kedjereaktion. Torsken försvinner så ökar småfisken och så blir vi av med de här trädgårdsmästarna och då finns det ingenting som kan kontrollera algerna. Att växter och djur försvinner förstår de flesta av oss är dåligt. Men det är ofta svårt att förstå vad en sån skada kostar samhället. Men förlusten av ålgräs kan vi faktiskt omvandla till pengar. Det är alltid svårt att omvandla naturen till pengar men det vi gjorde med just övergödningen och det här problemet att de släpper ut massa näring det är att vi tittar på om den här 6 ton kväve som släpps ut från en hektar, vad hade det kostat om vi skulle göra åtgärder lokalt i den här trakten, i Bohuslän där vi har blivit av med väldigt mycket. Det motsvarar nästan 1 miljon kronor. Det är ganska grova siffror men det är den storleksordningen per hektar. Och vi har blivit av med nästan 1000 hektar här bara sedan 80-talet. Helt klart är att det är stora summor pengar när man tittar på alla ekosystemtjänster som ålgräset bidrar med. Det är inte gratis om den försvinner. Så stämmer den grova uppskattningen så har Bohuslän förlorat cirka 1 miljard kronor när ålgräsängarna har försvunnit. Och då har man inte ens räknat in vad hela kostnaden för det skadade ekosystemet innebär. För priset höjs om man lägger till de förlorade kolsänkorna, den minskade biologiska mångfalden och påverkan på fisket. Och med tanke på ålgräsängarnas värde så försöker forskare nu se om det går att få tillbaka de ängar som vi har förlorat. Men det är ett projekt som har visat sig vara svårare än vad man först trodde. När man restaurerar så är det dyrt, det är väldigt långsamt för det enda som fungerar ordentligt i svenska vatten, det har vi studerat noga, det är att man planterar för hand. Så det är väldigt kostsamt om man måste använda dykare. Långsamt, dyrt och osäkert. Precis som när man sår saker på land så kan det slå fel. Här fick vi problem med svanar som börjar äta upp alla skotten till exempel. Vi lär oss nya saker hela tiden. Det är alltså svårt att plantera nya ängar. Och av de få ålgräsängar som finns kvar är visserligen en del skyddade. Men det är mest på pappret. För det finns fortfarande stora problem. Vi människor vill gärna ha våra båtar vid bryggor. Men en anläggning av en brygga eller en hamn sker ofta på bekostnad av just en ålgräsäng. Det är inte alls ovanligt att man får dispens för att bygga ut en hamn eller en brygga. Det stora problemet är att många som handlägger de här ärendena, de ser bara det här enskilda ärendet och inte på den här sammanlagda kumulativa effekten. Enligt en rapport från Havsmiljöinstitutet
så har det byggts 1700 bryggor varje år sedan 1960-talet. Och eftersom det är så svårt att få tillbaka de ålgräsängar som vi en gång har förlorat, så betonar Per Moxnäs att vi behöver ge ett starkare skydd till de ängar som fortfarande finns kvar. En gammal ålgräsäng, det är det mest värdefulla vi har, för de sitter ju egentligen på en bomb med kol och kväve. Försvinner den så frisätts det enorma mängder, och en sån här gammal äng, precis som en gammal skog, den är mogen, den producerar maximalt med de här ekosystemtjänsterna. Den är så tät så att det är perfekt habitat för fisk och djur och så vidare.